Här ska vi ha någon som... är klurig på gåtor. Ja. Jag har ju redan gjort en gåta, så nu är det din tur. Ja, det fixar du. Mm. Och det kan vara, som sagt, det kan vara några fler kompisar som kommer in i den där telefonkiosken. Det här är stort för mig. Ja. Det här är traumatiskt redan. Tänk på att gåtor är lätt också. Så Ja, det här fixar vi. Så, vi in. Varsågod. Vi släpper in den. Kom varsågod. Lugn, andas, lugn. Kryper in där, så höger öra. Höger öra. Ska jag upp? Au. Så här. Hej Andrea! Hej Andrea! Hej Stella! Lugna! Hör du mig Andreas? Jag hör dig Stella. Härligt. Hör du Andrea? Mm. Jag har en gåta till dig om du skulle vara sugen, känna dig lite manad. Mm. Är du beredd på det? Ja. Härligt Andreas. Det är kul att du kämpar. Jag tycker det är starkt. Du ska ha en eloge för det. Mm, tack så mycket. Mm. Då kommer gåtan här. Hur många tvillingar går det på ett dussin? På ett dussin? Ja. Wow! Hur många tvillingar går det på ett dussin? Ett dussin är... Ett dussin är 2 stycken! Förlåt? Tvillingar, 24! Du får en chans till, Andreas! Va? Vad sa du? Hur många tvillingar går det på ett dussin? 24! Nej! 16, 24, 24, jag vet inte! Tänk efter nu, tänk efter, tänk efter! Ah! Fuck! Fuck! Tänk efter! Tänk efter! Du sa något där! Vad sa du för något? Jag var där! Sluta nu, ormjävel! Hallå? Tänk efter, hur många tvillingar går det på ett dussin? Dussin är väl 12? Ja! Bra Andreas, du klarade det! Kapseln till dig! Vad är lappen? Ta emot den kapseln som kommer här! Där! Jättestarkt, Andreas! Varför gör jag så här? För att jag känner kacklackorna fortfarande. Och att det var... Jag är så jävla stolt att jag gjort det här. För du förstår inte. Ni förstår inte. Det här är stort. Vad tror du med som Pernilla fäller några tårar för din fru? Ja, du var så duktig. Vi drar vidare, kom igen! Ja!